Oh! Frite. Ja. Wat een hapbaar. Altijd. Zo. Bravo.
进门，他们把今天那个啊。Thank you.
inget av oss är med för han kommer, det syns inte. Allt är fett slut. Thank you.
is hem wel. Sekunder efter, skojar du? Snälla, så dum i huvudet. Nej, Sam, säg inte sådär. Det här är övergivet. Vad är det här för någonting? Vad är det här för någonting? Det här står stil. Ja. Jag tycker inte det är som du sa. Han har
ganska skitfula, för de vet inte hur stor det är. Fast han är lite trevlig. Skoffa. Det är inte så bra. Golden. Push up, push up.
på matchen där. Han är detsamma ju. Han har ju lite mindre av sponsor. Men tänk dig lite. En lag som spelar någonting. Så här, en farlig sväng. Så vi bara så stack. Vi håller av. Det är jättebra. Va? Thank you.
Larsson. Jag kommer då till distriktsläger, då var jag samma som Fia så. Vad blir det så här mycket? Vad blir det så här mycket? Det är bäst. Det är bäst. Shit.
Alltså, vet du, vi hade en match egentligen, Det är inte så bra. Det kommer inte. Man är skadad.
När ska du få en ny haircut, man? Det är lite konstigt, man. Kommer med oss. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Jag ska göra det. Man har såhär, man har såhär, vet du det? Faden, alltså. Man har såhär, lite. Och den här har man. Jag ska göra skinfake. Lite katt. Thank you.
match alltså. De är bra alltså. Det är ju man kunde 2-17 alltså. 2-17. Alla killar. Ja, men det är Två sjutton. Kolla vad skulle den här bilden se ut som. Jag har hört om att han har lärt sig att han ska göra det. Han är tjockt i kul. Han är bas. Han är fin atlet, han är du vinner allt. Det är svart. Han är du vinner, bro. Ligger du vinner? Helt Dennis. Henke. Satt inte med. Jo, du då. När? Uppvärmningen. Idag? Nej, förra var hemma hanken. Är det inte här då? Är det inte här? Är det en fotboll? Let's go, han! Lyckas! Vi är ute, vi är ute här. Vi är ute här. Vad är det som mad press? Mad press, Lord. Vad är det som är så? Nej, det var mad press. Vad är det som är så? Hela promen. Nej! Rebound! Ja, hur går man med människan? Det är ju två, va? Han är med. Det är ju inte jag skit. Vad kan jag göra? Det är de mot tunga. Thank you.
Nej bror, det är super. Det är 56 man, bror, de kommer. Det är inte bra. Nu har han haft att döma det. Det var lite för kommande, det är för lätt tid. Han hade börjat ju. Jo bror, de har så. De vill ha nyssen. Där, de har så pressat. De har stått, de har så. Bror, det blir inte värsta grejen, man. Vi får inte ut. Åh, vad fäst. Ser du, man ser? Du måste vara super. Du måste vara. Men om man får dem så springer han säkert fan färs. Sen har man gett. Det är gammal när de är 14 år. Vem? De är 14 år. Det är 15 år. Det är 15 år. Henrik. Kom en digga lugnt. Spelar hur länge häckar ni tvåan? De har 17 år. Men de hade. Det är ju innebandy-tour. Det är det. Det är ju innebandy-tour. Tack! Åh, slutar! Åh, jävlar! Det är defense! Inga fouls! Hey! Så ja! Måste Jeff! Måste Jeff! Måste Jeff! Sorry, jag är väldigt kul. Back it. Dude, I'm gonna go, bro. It's about to be proper. Defense! My defense! Hey, do that thing, man. Defense! My defense! In a pause. Soja! Go, hela vägen! Hela vägen! Säker och slut. They can't play no D. Can't play D, bro. Hey, the six in it. Honest. Där han hans brorsan är far. Vem? Persson? Ja, Persson. Han Mike. Han spelar med Mike i basketgymnasiet. Han spelar med Kevin Stengård. Defense! Full court press! Maggi! Saja Jeff! Ryker in! Full court press!
varenda. Fokus först! Matti! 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 Sa jag tysken! Stick fel, ey! Har du sett en tyja så är det... Warala! Han bara, ner! Gör han såhär då? Boxa hela kroppen med mig. Kan jag göra det? Ja. Det är den bästa. Tack för att jag sa.
vad året är. Varför?